Mums. Så där, och så lutar vi jättemycket. Mums. Vad var det, gumman? Vad gott. Ja, nej, det är lite under. Under all kritik. Men kocken inte gjort maten bra, nej. Mjukglassen var mycket bättre. Men hörru gumman, du vrider ju åt fel håll. Så, det här. Usch, usch. Crazy, tycker du inte om det där? Vi tar ett litet kort. Och här då, gumman. Ja, det försvann. Det kom inte ut. Jo, det kom ut. Det var inte jättegott då, älskling. Oj, lite stor sked har det här. Lite onödigt kanske. Oj, vad var det, gumman? Det försvinner inte ens ner ju. Lilla vännen. Ja, ska vi ta lite nytt färskt? Hur mycket har gått åt? Absolut ingenting. Nam, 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 nam. Nam, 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 nam. Jag vill ju hinna ta ett kort när hon ser ut sådär ju. Nej men Freja, den där ska vi ta upp. Och vad tror vi? Blir det ersättning efter det här också? Hon lär inte bli mätt. Var det? Oj. Jag tror hon lyckades svälja lite utav den där i alla fall. Gör ett nytt försök då. Loj, loj. Mums, mums, mums. Mums, mums, mums. Men det är inte så äckligt, gumman. Jag smakar faktiskt på det. Det smakar äpple och banan. Ingenting annat konstigt. Ser det ut någon som äter samma sak i 4 månader.
Titta. Ta en slick. Jag snuskar mig. Jaha. Jag vet inte. Ja, nu har vi torkat munnen lite. Då kör vi till race. Åh, titta vilket gap vi fick. Igen. Freja. Au. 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 Brum, här kommer bilen med mat. Och in i garaget. Det där funkar säkert skitbra på någon som är 4 månader. Ja, det gick in. Det kom inte ut. Det funkar jättebra. Hon höll bara på att kräkas mitt i alltihopa. Nej, stackars barn. Ingen YouTube här. Jo, så kan du linka på din blogg till det sen. Se. Här kommer den. Här kommer bilen, vill in i garaget. Nam, nam, nam. Och in i garaget. Hon kräks nästan, stackaren. Lite gums. Men det funkar, hon öppnar i alla fall. Ska vi öppna garaget igen? För stridspilot, helikoptern. Nam. Jag ska försöka i 4 kvällar med det här. Hon ska tycka om det. Så är det bara, gumman. Du har ingen val. Du ska tycka om äpple och banan. Ja. Jätteläskigt. Två skedar till, sen får det vara bra, gumman. Men du gapade ju så fint förut. Bara tvingar inte. Oj. Oj. Fan. Ska du gapa? Nam, nam, nam. Nam, nam, nam. Oj, kom den ner i halsen. Oj, vad läskigt. Den ser precis ut som det. Oj, vad hände? Hon är på kräkas, för fan. Ska du se ut sådär? Jag ska ta det lite lugnt med henne då, gumman. Så får hon vänja sig nästa gång. Pappa säger, nu är det bra. Nu är det bra. Visst, gumsan? Nu Hon vill ser jag- ut som en liten försökskanin i, ska se, 5 minuter. Ja, Hon tackar för ordet. bra. Pappa är snällare än mamma, visst. Hallå?